kanske har sett den där. Nya klubbor, jag fattar inte. Tiden är 9.22 när Kista tar ledningen med 1-0. Mål av nummer 16, Niklas Pettersson, assisterad av nummer 3, Fredrik Ekström. Mårten Ekström, klar. Det var 28 i första perioden. Ökar Kista på sin ledning till 2-0. Mål av nummer 18, Mårten Ekström. Assisterad av nummer 6, Simon Jansson. Vilken räddning är det där?
Helt kan jag komma. Oh.
från 59 i den första perioden. Lyckas Kista på sin ledning till 1-3. Mål av nummer 18, Mårten Ekström, utan assist. Bra domar! I din första perioden utvisas spelare nummer 20 i Hässelby Källvesta, Joel Sjöberg, 2 minuter för holding.
1.57 in i perioden 2 drabbas Kistas nummer 16, Niklas Pettersson. Utvisning, 5 plus 20 minuter, game for charging. 5 minuter kvartet, säsong av nummer 28, Jesper Kente. Come on!
Kista fulltaliga. Thank you.
Visa det. Okej, det kan hända. Stötkanterna.
ser det ut som det är. Tobias Marin, 2 minuter för tripping. Det är filmat här. Come on!
kunna det. Jag får ut. Jag får ut i samma. Jag kunde ha tagit. Thank you.
förbacken.
hjälper inte. Det hjälper inte alla. Prata. Kan inte prata med honom. Yeah!
18.35 i tredje perioden realiserar Hässelby Källvesta till 6-7. Mål av nummer 26, Mikael Karlsson, assisterad av nummer 14, Viktor Lindgren. Backspel, kom igen nu! Han gör inte någonting! Det gör ni så här. Siffrorna skrivs till 6-7 till Kistas fördel. Skotten i tredje perioden var 15 för Hässelby. Nagelbitare på läktaren. Ja, jävlar. När Mårten satte det där målet, jag bara yes, nu är det klart. Bra jobbat, Kalva. Ja, snälla. Killar, lyssna då! Hörrni, första perioden var ju kanonbra. Vi skulle hålla undan för våra ledning och jobb. Sen att det blev som det blev, det är inte så mycket jag har. Kanske gå på kontot lite trötta ben, de här grejerna som jag blev lite sur över i båset som är där ute. Så det är inte så mycket att säga, och vi vann alla. Nu är det så här att... jag fick ju mössan förra gången, så då ska jag dela ut den till någon. Så får jag ta filmen här. Så finns det en red i kamera här. Ja, jag då så är så ovan att få den här mössan här till mössan med mig. Men jag måste ändå utse någon spelare som gjorde så att vi vann. Och det kan ju inte bli någon annan än Mårten som gör sina tre påsar för den. Nej, jag har ingen tittare. Ja, vad ska du säga? Tufft match, men överlag. Ja, en godkänd match. Det är lite folk. Det kan man kanske gå jävligt bra. Och vi vann, och det lyckades med. Ja, det här var något som var roligt. Ja, just det. Vi har den här. Det är videon. Ja, Jesper Kente. Norrländskt efternamn. Välkommen i klubben. Och alla de som har gjort mål i Kista, vad har du att säga? Ja. Jobbig match, lite fång, sköjt och vinna. Hej! Då ställer vi oss upp, boys. Jävligt spännande på det som gäller, så vi hurrar för segern. Hurra! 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 Hurra!